Och vad säger du efter den här matchen mot Ryssland, Linus Söderström? Ja, det är för jävligt. Det är jättetråkigt. Det är en chans att spela mot Kanada, i Kanada. En final inför 20 000 kanadensare. Och det får vi inte göra. Och det knäcker verkligen ens hjärta. Varför blev det så här då i den här matchen, tror du? Bra fråga. Vi är ju inte ens på plats. Jag vet inte. Det känns som laget vi hade i gruppen. Det är så att vi spelade då när vi spelade fantastiskt. Det var bara helt borta då. Det känns som att vi bara står på och kollar på vad ryssarna ska göra. Vi är inte på plats. Jag är inte på plats. Det var bara skit då. Hur blev det att stå från din position och se den här matchen hela 60 minuter? Ja, reflekterar man efter så... Som sagt, jag tycker ryssarna, samtidigt som vi är jättedåliga, så tycker jag ryssarna gör ett bra jobb. De kommer in i köttet och skapar chanserna. Jag tycker inte vi på hela matchen verkligen driver på mål och skapar några chanser. Vi är på utsidan och dribblar och har det. Sen i slutet då, när det blir vi ju lite desperat i alla fall när det är lite kvar. Men då är det för sent. Jag vet inte vad mer jag ska säga. Det är en jättestor besvikelse. Vad sa ni under matchen om ni kände att ni inte riktigt kom till skott? Nej, vi snackade om läget med för att få pucka på mål. Sen så även fast efter andra, då är det verkligen piss. Vi spelar jättedåligt, vi ligger under med 2-0, så kan vi inte fokusera på det, utan vi måste blicka framåt. Och vi gör så gott vi kan i sista, men då var det bara jättedåligt, det bara funkar inte. Hur avgörande blir det att de får spela powerplay direkt när de gjort 1-0? Ja, det är... när vi väl fick utvisningen så tycker jag inte det var liksom... Så här, okej, alltså det var ingen big deal, men när väl målet kommer, då blir det såklart en big deal. Då blir det verkligen, det var tungt. Hur kände du att ni kom ut inför den sista perioden när ni hade 20 minuter på er att vända ett 0-2 underläge? Jag vet inte, jag tyckte det var likadant som alla andra perioder. Jag tycker att vi kanske slängde någon mer puck på mål, men mer än det var det inte, utan ryssarna, de är på hugget, de är aggressiva, vi tappar fortfarande mycket puck, deras första mål, så pucken hoppar och har och sen bara står han där framför och skjuter. Jag vet inte vad jag ska säga, vi var jättedåliga, jag var jättedålig då. Vad vill du sätta för betyg på er insats under den här matchen? Vad vill du ha för skala? Väl själv. Ja, från 1 till 10 så, jag vet inte, kanske minus 7. Hur gör ni för att ladda om för en bronsmatch? Nej, det är bara att gruppera om. Jag har personligen spelat 3 J18 semifinaler och bronsmatchen de senaste 2 säsongerna. 2 SM då, 1 U18 VM. Förlorat alla semis, förlorat alla bronsmatcher. Livet är piss nu, det suger. Och vi vet att det är ett stort skämt att vi inte gick till final och fick tävla om guld och vinna guld. Men om vi förlorar imorgon, av erfarenhet så vet jag då att då är livet riktigt dåligt. Så vi ska gruppera om och vi ska vinna imorgon. Ska vi göra.